Om du har problem med att Zoom inte konverterar dina inspelningar korrekt, att de inte riktigt funkar, så kan du ge Zoom ytterligare chanser. Det gör du genom att klicka på Meetings och fliken Recorded. Här finns dina olika inspelningar, döpta efter vad mötesrummet heter. Du kan klicka på Open för att gå till mappen, men när det finns en Convert-knapp så innebär det att den kan konvertera ditt möte. Och om du klickar på den så ska den göra ett gott försök att på nytt konvertera inspelningsmaterialet till riktiga filmer som går att använda. Nu ska vi se här om den kan bli färdig. Sen kan du klicka på Open för att se filmerna. Och du ska leta efter filmfil som har ändelsen MP4. Det är själva inspelningsfilmen. Sen finns det en fil som heter M4A och det är själva ljudinspelningen enbart. Så där är film och där är ljudet.